Lektion 1. Anglosaxiska influenser. Hej Anna, visste du att många av de vanliga orden vi använder för delar av kroppen, antal och djur faktiskt är anglosaxiskt ursprung? Åh, det är verkligen intressant. Det insåg jag inte. Kan du ge mig några exempel? Absolut. Ta kroppsdelarna, ord som hand, fot, huvud, öga, öra, näsa är alla anglosaxiska. Wow, du har rätt. Det är så grundläggande ord, men de har dessa anglosaxiska rötter. Exakt. Och för siffror och orden 1, 2, 3, 4, 5, de är alla anglosaxiska också. Det är så fascinerande. Jag har alltid bara trott att det var generiska engelska ord, men de har en djupare historia. Definitivt. Och detsamma gäller många av våra grundläggande djurnamn, hund, katt, får, ko, häst och så vidare. Otrolig. Det visar verkligen hur inflytelserika anglosaxarna var i att forma det engelska språket vi använder idag. Absolut. Dessa anglosaxiska ord är byggstenarna i vårt vardagliga ordförråd. Det är en bra poäng. De utgör kärnan i språket som vi förlitar oss på dagligen. Exakt. Det är otroligt hur dessa gamla rötter fortfarande är så utbredda även århundraden senare. Det är det verkligen. Det får mig att uppskatta det engelska språkets rikedom och utveckling. Definitivt. Det är häftigt att tänka på hur dessa ord har bestått tidens tand. Absolut. Det är en fascinerande inblick i ursprunget till de ord vi använder utan att ens inse det. Kunde inte hålla mig mer. Okej, jag måste imponera på mina vänner med denna nya anglosaxiska kunskap. Haha, ja. Släpp de roliga fakta och språkliga godbitar. Jag är säker på att de kommer att vara lika intresserade som jag. Säkert. Tack för att du pratade om detta, Anna. Det har varit ett riktigt upplysande samtal. Mitt nöje. Jag älskar att dyka in i språkets historia och utveckling. Det är oändligt fascinerande. Absolut. Okej, jag ska gå och utforska fler anglosaxiska influenser. Hörs senare. Lektion 2. Renovera köket. Du vet, jag har funderat på att skaffa lite nya köksredskap. De jag har börjat bli lite slitna. Samma här. Jag har tänkt fräscha upp mina köksredskap och prylar. Några speciella saker du har i åtanke? Jag använder min spattel och min tång mycket, så jag skulle älska att hitta några hållbara ersättningar av hög kvalitet. Åh, bra samtal. Att ha robusta, pålitliga matlagningsverktyg gör så stor skillnad i köket. Definitivt. Och jag har velat skaffa en snygg uppsättning knivar också. De jag har verkar helt enkelt inte hålla en kant längre. Jag hör dig. Vassa, välgjorda knivar är en absolut spelväxlare när det kommer till måltidsförberedelser. Absolut. Jag kanske slänger och skaffar ett helt knivblock, du vet, sånt med de olika bladstorlekarna. Det är en bra idé. Ett omfattande knivset skulle vara så användbart. Och de kan verkligen lyfta utseendet på din bänkskiva också. Exakt. Jag tänker mig detta eleganta moderna knivblock som kommer att dra ihop hela köket. Älskar det.
Och du vet, medan vi håller på så har jag funderat på att skaffa en ny uppsättning kastruller och stekpannor. Bra poäng. Att uppdatera kokkärlen kan göra stor skillnad. Några specifika stilar eller material du har i åtanke? Jag lutar mot några snygga rostfria eller keramikbelagda bitar. De är så lätta att rengöra och hållbara. Utmärkta val. Och de kommer att se fantastiska ut i köket. Det här gör mig väldigt exalterad över att göra om saker. Jag också. Det kommer att vara så tillfredsställande att ha en fräsch, koordinerad uppsättning köksredskap av hög kvalitet. Absolut. Jag kan redan föreställa mig hur mycket effektivare och snyggare min matlagningsplats kommer att bli. Samma här. Okej, låt oss börja göra en lista och planera vår köksuppgradering. Det här kommer att bli jättebra. Låter som en plan. Jag kan inte vänta på att få shoppa och förvandla min kulinariska arbetsyta. Det här kommer att bli häftigt. Definitivt. Okej, låt oss komma till det. Jag är så redo att göra om våra kök med stil. Fantastiskt, låt oss göra det. Lektion 3. Fängslande karaktärer. Hej Anna, har du någonsin läst Mark Twains liv för on till Mississippi? Karaktärerna i den boken är så fascinerande, precis som de han är känd för. Nej, jag har inte läst den, men jag är ett stort fan av Twains författarskap. Hans karaktärer verkar alltid hoppa av sidan, eller hur? Definitivt. Boken är full av livfulla personligheter som är större än livet, från de listiga flodpiloterna till de excentriska stadsborna. Det låter rätt i min gränd. Jag älskar hur Twain har det här sättet att väcka även de mest udda, okonventionella karaktärer till liv. Exakt. Han har verkligen en talang för att skapa dessa minnesvärda flerdimensionella individer som håller fast vid dig. Absolut. Hans karaktärer känns alltid så autentiska, även när de är lite upprörande eller okonventionella. Totalt. Och sättet han väver ihop deras berättelser är bara fängslande. Du får hela den här tapeten av olika liv och perspektiv. Jag kan tänka mig. Det är en av de saker jag beundrar mest med Twains författarskap, hans förmåga att måla en så rik, strukturerad värld. Definitivt. Och karaktärerna i liv för on till Mississippi är inget undantag. Det finns bara så många fascinerande personligheter att upptäcka. Jag är nyfiken. Jag måste lägga till den boken på min läslista. Twains karaktärsdrivna berättelser är alltid en sådan fröjd. Överens om. Hans karaktärer känns så verkliga och relaterbara även när de är större än livet. Det är en del av det som gör hans berättelser så fängslande. Absolut. Jag älskar hur han kan skapa dessa komplexa, mångfacetterade individer som verkligen driver berättelsen framåt. Exakt. Hans karaktärsutveckling är på topp. Okej, nu är jag ännu mer exalterad över att själv dyka in i liv för on till Mississippi. Samma här. Det här samtalet får mig att längta efter att upptäcka alla de fascinerande personligheter Twain har vävt in i den historien. Underbara. Okej, jag ska till bokhandeln. Dags att gå vilse i Twains fängslande rollfigurer. Njuta. Jag kan inte vänta med att höra allt om de färgglada individerna du möter.
Trevlig läsning. Kommer att göra det, tack Anna. Okej, äventyr väntar. Lektion 4. Unika hobbyer. Du vet, jag läste precis om alla dessa fascinerande människor som har riktigt ovanliga hobbyer. Åh, det låter spännande. Vilken typ av unika hobbyer lärde du dig om? Tja, det finns vissa människor som är idriga samlare, som att samla sällsynta mynta antika klockor eller vindtageleksaker. Det är så intressant. Jag kan föreställa mig hur givande det måste vara att spåra de där unika föremålen. Definitivt. Och så finns det folk som verkligen gillar mer praktiska, kreativa hobbyer som glasblåsning, keramiktillverkning eller smide. Wow, det låter som så imponerande och komplicerade färdigheter att utveckla. Jag beundrar alla som har tålamod och engagemang för det. Absolut. Och slutresultaten är ofta bara fantastiska, dessa vackert utformade unika bitar. Jag kan bara föreställa mig. Det måste vara så tillfredsställande att skapa något påtagligt med egna händer. Du har rätt. Och det finns till och med människor som verkligen gillar mer ovanliga fysiska aktiviteter som parkour, encykling eller tävlingsjojoing. Encykling och tävlingsjojoing. Det är vilt. De kräver en del seriös balans och koordination. Ingen skojar. Nivån av skicklighet och atleticism i dessa hobbyer är verkligen anmärkningsvärd. Jag håller med. Det visar bara hur olika och fantasifulla människors intressen kan vara. Exakt. Det är fantastiskt de unika sätt som människor hittar för att uttrycka sig och fullfölja sina passioner. Definitivt. Jag älskar att lära mig om den här typen av oväntade hobbyer. Det vidgar verkligen ditt perspektiv. Säkert. Det får mig att vilja testa något nytt och kliva utanför min komfortzon lite. Jag hör dig. Kanske kan vi till och med utforska en av dessa unika hobbyer tillsammans. Det kan bli ett roligt äventyr. Jag är så ledsen för det. Okej, låt oss börja brainstorma. Vilken typ av ovanlig hobby ska vi ta oss an? Vad sägs om glasblåsning? Det verkar som om det skulle vara både utmanande och otroligt givande. Och jag gillar den idén. Okej, låt oss titta på glasblåsningskurser i området. Det här kommer att bli episkt. Definitivt. Jag kan redan föreställa mig de vackra, unika stycken vi kommer att skapa. Det här kommer att bli jättebra. Absolut. Okej, dags att omfamna våra inre artister och smutsa ner händerna med lite smält glas. Ja. Jag är så exalterad. Det här kommer att bli en så unik och minnesvärd upplevelse. Låt oss göra det. Fantastiskt, låt oss få det hända. Okej, glasblåsare, här kommer vi. Lektion 5. Fräscha upp din garderob. Exakt. Låt oss nu prata om att organisera kläderna du bestämmer dig för att behålla efter den där stora garderobsrensningen. Ja, det är ett bra nästa steg. Jag vill se till att allt har en avsedd plats så att min garderob förblir snygg. Definitivt. Börja med att dela in dina kläder i kategorier som toppar, underdelar, klänningar etc. Det kommer att bidra till att skapa lite struktur.
Bra samtal. Och inom de kategorierna borde jag nog sortera vidare efter saker som ärmlängd, tygtyp eller färgpalett. Exakt. På så sätt kan du enkelt se vad du har och hitta bitar som koordinerar. Det gör det så mycket enklare att klä på sig. Absolut. Jag funderar också på att investera i några snygga arrangörer, kanske några hyllor, lådor eller till och med ett hängstångssystem. Åh, det är bra idéer. Att ha rätt förvaringslösningar kommer att hålla allt snyggt tillgängligt och synligt. Definitivt. Jag vill kunna se alla mina alternativ på ett ögonkast, snarare än att ha saker begravda bak i garderoben. Totalt. Kanske skulle vi till och med kunna märka de olika avsnitten som blusar, koftor, jeans. Det lägger till en extra nivå av organisation. Älskar den idén. Etiketterna hjälper mig att hålla mig superstädad och effektiv när jag lägger undan tvätt eller gör i ordning. Exakt. Och du kan till och med färgkoda saker för att göra det ännu mer visuellt tilltalande. Åh, bra tänkt. Det skulle få det att kännas så fräscht och avsiktligt. Jag blir exalterad bara jag tänker på det. Jag också. Okej, låt oss göra en inköpslista, hyllor, avdelare, kanske några fina galgar. Allt vi behöver för att göra om garderoben. Låter bra. Det här kommer att bli så tillfredsställande att förvandla min garderob till en organiserad oas. Jag håller med. Det kommer att kännas så bra att ha allt på sin plats. Inget mer grävande och letande efter kläder. Exakt. Jag kan inte vänta på att kunna göra mig klar snabbt och enkelt, med en polerad, sammanhållen look varje gång. Definitivt. Okej, låt oss komma till det. Dags att förvandla den här garderoben till en strömlinjeformad tillflyktsort. Ja, låt oss göra det. Jag är sugen på att organisera mig och verkligen maximera potentialen i min garderob. Fantastiskt, det här kommer att bli jättebra. Okej, vidare till en snygg garderob. Lektion 6. Berömmelsens förmåner och fallgropar. Hej Anna, har du någonsin undrat hur det skulle vara att vara känd som en filmstjärna eller en känd musiker? Det är en intressant tanke. Jag antar att det kan finnas både förmåner och fallgropar med den typen av högprofilerad livsstil. Exakt. Å ena sidan måste det vara fantastiskt att ha så många beundrande fans och alltid vara i rampljuset. Det är sant, men samtidigt föreställer jag mig att det kan bli utmattande att aldrig ha någon integritet eller anonymitet. Bra poäng. Jag slår vad om att det skulle vara hemskt att bli igenkänd överallt där du gick och aldrig få ett ögonblick av lugn. Absolut. Och tänk på pressen att alltid behöva se perfekt ut och vara på för kamerorna. Oj, ja, det skulle vara riktigt stressigt. Jag antar att en känd persons liv inte bara är glitter och glamour, va? Definitivt inte. Det finns förmodligen många nackdelar som en vanlig människa inte ens tänker på. Som föreställ dig att vara en känd politiker eller världsledare, du måste vara så bevakad och försiktig med varje ord och handling. Herregud, ja. Den intensiva granskningen och den offentliga kritiken måste vara otroligt dränerande. Ingen skojar. Det är nästan som att du skulle behöva ge upp en stor del av din integritet och personliga frihet.
Exakt. Och till och med någon som en berömd kunglig, de är i princip fångade i allmänhetens ögon, med varje rörelse som analyseras. Du har rätt. En prinsessa eller prins känner sig nog mer som en fånge ibland trots alla förmåner. Definitivt. Bristen på anonymitet och ständig uppmärksamhet skulle kännas mer som en börda än ett privilegium. Jag håller med. Det får mig att uppskatta de enkla glädjen att vara en vanlig vardaglig person som bara kan smälta in i mängden. Absolut. Ibland är dunkel en välsignelse, inte en förbannelse. Priset på berömmelse verkar otroligt högt. Utan tvivel. Okej, jag tror att jag nöjer mig med att bara beundra kändisar på långt håll. Nackdelarna med den livsstilen är för mycket för mig. Haha, samma här. Jag kommer att ta min fridfulla, lågprofilerade tillvaro vilken dag som helst över prövningarna av berömmelse och rikedom. Amen till det. Okej, låt oss njuta av vår lyckliga anonymitet medan vi kan. Lektion 7. Entreprenörsdrömmar. Du vet, jag har alltid velat vara min egen chef och starta mitt eget företag. Det är ambitiöst. Vilken typ av verksamhet har du drömt om att starta? Så jag har lekt med lite olika idéer, men en som verkligen har väckt mitt intresse är att öppna ett specialcafé. Ett café. Det låter som att det kan vara en riktigt bra affärsmöjlighet. Definitivt. Jag älskar tanken på att skapa ett mysigt, välkomnande utrymme dit folk kan komma för att njuta av en kopp kaffe av hög kvalitet. Absolut. Och du kan verkligen göra den till din egen, med unika blandningar, hantverksmässiga bakverk och en cool, inbjudande atmosfär. Exakt. Jag vill att det ska vara mer än bara en generisk kaffekedja, en sann stadsdel med karaktär. Jag älskar den visionen. Vilken typ av stämning hade du tänkt dig? Rustikt och hemtrevligt, eller mer modernt och elegant? Jag tänker mig en fin balans, kanske några exponerade tegelstenar och återvunna träelement, men i kombination med renmodern design. Det låter som att det skulle skapa en riktigt trevlig, sofistikerad men ändå bekväm atmosfär. Definitivt. Och jag vill köpa alla kaffebönor och bakverk lokalt för att verkligen belysa samhället. Det är en så bra idé. Kunderna kommer att uppskatta fokus på kvalitet, färska råvaror och att stödja lokala företag. Exakt. Jag tror att det kommer att göra upplevelsen så mycket mer meningsfull och autentisk. Jag håller med. Och på tal om upplevelsen, vilken typ av ytterligare tjänster eller programmering tänkte du på? Så jag skulle älska att ha en mysig läshörna, kanske vara värd för några öppna mikrofonkvällar eller poesislams. Gör det verkligen till ett nav för den lokala konstscenen. Det är lysande. Att odla den typen av gemenskapskänsla kommer att vara nyckeln till att ditt café ska sticka ut. Definitivt. Jag vill att det ska vara en plats där människor känner sig välkomna att dröja kvar, ansluta och inspireras. Jag kan helt föreställa mig det. Det här låter som att du håller på att bli en helt fantastisk liten företagssatsning. Tack, jag är så exalterad över det. Behöver bara slutföra affärsplanen och börja säkra finansiering. Jag är säker på att med din passion och vision kommer du att kunna få det att hända. Jag kan inte vänta med att besöka ditt fantastiska nya café.
Jag uppskattar uppmuntran, Anna. Okej, är dags att förverkliga denna entreprenörsdröm. Ja, kör på det. Jag önskar dig all lycka med att få igång detta café. Det kommer att bli otroligt. Tack så mycket. Okej, låt oss göra det här. Lektion 8. Dela tillgångar rättvist. Hej Anna, jag tänkte faktiskt på en delning på 50-50 för att säkerställa rättvis uppdelning av våra tillgångar. Det låter som ett rimligt tillvägagångssätt. Jämlik fördelning verkar vara den mest rättvisa vägen att gå. Definitivt. Jag vill se till att allt är uppdelat så rättvist och öppet som möjligt. Absolut. En delning på 50-50 tar bort gissningarna och säkerställer att ingen av oss känner sig misslyckade. Exakt. Och det är det enklaste sättet att dela upp våra samlade tillgångar på mitten. Jag håller med. Inget behov av att fastna i komplicerade förhandlingar eller ojämna uppdelningar. Exakt. En ren jämn splittring är det bästa sättet att upprätthålla en anda av samarbete och godvill. Jag kunde inte hålla med mer. Det är det mest rättvisa tillvägagångssättet, oavsett detaljerna i våra individuella innehav. Definitivt. På så sätt går vi var och en därifrån med exakt hälften av vårt sammanlagda nettoförmögenhet och egendom. Okej, ingen kan hävda att den andra fick en större del av kakan. En 50-50 split är den mest rättvisa lösningen. Exakt. Det eliminerar alla möjligheter till oenighet eller förbittring längre fram. Totalt. Och det skapar ett tydligt prejudikat för hur vi hanterar fördelningen av tillgångar framåt. Exakt. Att hålla saker enkla och jämnt fördelade är det bästa sättet att säkerställa en smidig vänskaplig separation. Jag håller med helhjärtat. En 50-50 uppdelning av våra kombinerade tillgångar är den mest försiktiga och rättvisa vägen framåt. Underbart, jag är glad att vi är på samma sida om detta. Det är det bästa sättet att skydda våra båda intressen. Absolut. Okej, låt oss börja dokumentera detaljerna så att vi kan slutföra denna 50-50 tillgångsdelning. Låter bra. Jag uppskattar att du arbetar med mig för att hantera detta på ett rättvist och samarbetsfullt sätt. Naturligtvis, John. Öppen kommunikation och ett engagemang för rättvisa är nyckeln. Okej, låt oss börja. Bra, låt oss göra det. Denna 50-50-plan är vägen att gå. Jag är övertygad om att det kommer att tjäna oss båda väl. Lektion 9. Banbrytande medicinska framsteg. Du vet, lika viktig som pasteurisering var en teknik som kallas immunisering. Berätta mer. Jag är alltid fascinerad av medicinska framsteg som har format modern sjukvård. Absolut. Immunisering hänvisar till processen att göra någon resistent eller immun mot en viss sjukdom. Ja, jag förstår. Så det handlar om att proaktivt skydda människor mot skadliga sjukdomar, snarare än att bara behandla dem. Exakt. Grundidén är att introducera en försvagad eller inaktiverad form av en patogen i kroppen. Intressant.
Och detta triggar immunsystemet att bygga försvar mot den specifika sjukdomen, eller hur? Exakt. Genom att utsätta kroppen för en hanterbar version av ett virus eller en bakterie utvecklar den antikroppar för att bekämpa framtida infektioner. Det är genialiskt. Det är som att träna immunförsvaret för att vara redo för potentiella hot. Absolut. Immunisering har varit en samspelförändring i folkhälsans historia och sjukdomsförebyggande. Jag kan tänka mig. Vilka är några av de viktigaste vaccinerna eller immuniseringsgenombrotten som sticker ut? Nåväl, en av de mest kända är smittkoppsvaccinet utvecklat av Edward Jenner i slutet av 1700-talet. Ja, smittkoppsvaccinet. Det var ett avgörande ögonblick för att utrota den förödande sjukdomen, eller hur? Definitivt. Jenners upptäckt lade grunden för moderna vaccinationsprogram som har räddat miljontals liv. Det är otroligt. Och jag vet att andra stora genombrott inkluderar saker som poliovaccinet och MMR-vaccinet, eller hur? Exakt det. Poliovaccinet utvecklat av Jonas Salke var transformativt genom att praktiskt taget eliminera den förödande sjukdomen. Wow, effekterna av dessa medicinska framsteg är bara häpnadsväckande. Immunisering har varit ett så avgörande vapen mot så många dödliga sjukdomar. Utan tvivel. Och forskningen och innovationerna fortsätter idag med nya vacciner som utvecklas hela tiden. Det är så spännande. Immunisering har verkligen varit en av de mest påverkande folkhälsoprestationerna i historien. Absolut. Det är fantastiskt att tänka på hur långt vi har kommit i vår förmåga att proaktivt skydda människor från sjukdomar. Jag håller med. Immunisering är ett så djupt exempel på hur vetenskap och medicin dramatiskt kan förbättra livskvaliteten. Definitivt. Okej, jag känner mig inspirerad att gå och lära mig mer om vaccinationens otroliga historia och fortsatta framsteg. Samma här. Det här har varit ett fascinerande samtal. Jag är glad att få dyka djupare in i de otroliga framstegen inom immunisering. Underbara. Okej, låt oss fortsätta utforska dessa spelförändrande genombrott inom medicinsk vetenskap. Lektion 10. Automatisera vårt hem. Hej Anna, hur många sensorer och kameror tror du att vi behöver för vårt hemautomationsprojekt? Bra fråga. Jag skulle säga att det verkligen beror på storleken på vårt hem och de specifika funktioner vi vill införliva. Det är en rättvis poäng. Jag tänkte att vi skulle vilja ha åtminstone några ingångssensorer, rörelsedetektorer och kanske några smarta säkerhetskameror. Definitivt. Och glöm inte saker som temperatur- och fuktighetssensorer för att styra VVS-systemet. Okej, bra samtal. Vi kommer att behöva den typen av miljöövervakning för att optimera energieffektiviteten. Exakt. Och kanske några smarta ljussensorer för att känna av när rummen är upptagna och justera belysningen därefter. Utmärkt idé. Det hjälper oss att undvika att slösa energi samtidigt som vi skapar en bekväm atmosfär. Absolut. Nyckeln är att hitta rätt balans mellan sensorer och kameror för att ge oss full synlighet och kontroll över vårt hem. Håller helt med.
Vi vill ha omfattande övervakning och automatisering, men inte så mycket att det känns påträngande, vet du. Definitivt. Det handlar om att hitta den där söta punkten mellan funktionalitet och att upprätthålla vår integritet. Definitivt. Kanske börjar vi med det väsentliga, säkerhet, klimat och belysning, och bygger sedan ut därifrån. Låter som en plan. Vi kan alltid lägga till fler sensorer och kameror när vi identifierar nya behov eller möjligheter. Exakt. Inkrementella uppgraderingar gör att vi verkligen kan finjustera systemet över tid. Definitivt. Och jag är säker på att tekniken bara kommer att bli bättre och mer strömlinjeformad också. Utan tvivel. Okej, låt oss börja göra en lista över de kärnkomponenter vi behöver för att få igång detta hemautomationsprojekt. Låter bra. Jag är glad över att förvandla vår plats till ett verkligt smart, effektivt och säkert hem. Jag också. Okej, låt oss dyka in och ta reda på rätt sensor och kamerauppställning för oss. Fantastiskt. Låt oss göra det. Det här kommer att bli en sådan gamegenre för våra dagliga liv. Jag håller med, det kommer att bli fantastiskt. Okej, hemautomation, här kommer vi. Lektion 11. Rensa luften. Hej Amma, det börjar bli lite kvavt här inne. Där vi öppnar ett fönster eller sätta på fläkten. Jag håller med om att luften känns lite unken. Låt oss försöka slå på ventilationssystemet först och se om det hjälper. Bra samtal. Att sitta i ett kvavt rum kan vara så obehagligt, speciellt en varm dag som idag. Definitivt. Att ha rätt luftflöde och cirkulation är viktigt för att upprätthålla en bekväm miljö som andas. Absolut. Jag skulle hata att vi skulle bli trötta eller täppta i huvudet av dålig ventilation. Jag också. Korrekt luftcirkulation är nyckeln för att hålla utrymmet fräscht och uppfriskande. Överens om. Låt oss hoppas att ventilationssystemet sätter igång och börjar flytta runt den stillastående luften. Ja, håller tummarna. Luftkvalitet och temperaturkontroll är så avgörande för produktivitet och välbefinnande. Kunde inte hålla med mer. Inget värre än att sitta fast i ett varmt kvavt rum. Det kan verkligen tappa energi. Exakt. Rätt ventilation hjälper till att upprätthålla rätt balans mellan temperatur, luftfuktighet och syrenivåer. Definitivt. Okej, jag ska dubbelkolla inställningarna på systemet och se om vi kan få igång lite bättre luftflöde. Bra idé. Jag är säker på att några justeringar kommer att få denna plats att kännas blåsig och föryngrande på nolltid. Jag hoppas det. Där kör vi fansen bara sparkade på. Kan du känna det redan mycket bättre? Ja, jag kan känna skillnaden. Luften börjar redan kännas lättare och mer uppfriskande. Excellent. Krisen avvärjdes. Ventilationen gör verkligen hela skillnaden för att upprätthålla en bekväm produktiv miljö. Absolut. Jag är glad att vi fångade detta tidigt innan det blev ett problem. Nu kan vi fokusera utan att känna oss täppta eller trötta.